i Jobbkyrka eller på andra ställen. Och nu har vi också något som heter RUR, Riksfest för unga röster. Och det är också en verksamhet som turnerar runt i Mellansverige, kan man säga. Även här i stiftet och i andra stift så har man 20 sorts fester av olika slag. Dels vuxenkörer och dels barn och ungdomar. Och det läggs ner ett fantastiskt och fint arbete. Vi har kollegor på plats och jobbar med det. Det är mycket behjärtansvärt. Och så finns möjligheten att dela ut förtjänster. Och det ska vi göra nu. För sångargärningar i mångt och litet format. Fredrik Olin och jag ska göra det. Och då läser Fredrik upp namnen. Och vi kommer på ställen i ett särskilt ställe. Och så får vi från mig någonting som vi inte står för. Ja, då finns det, då börjar jag här, så finns det två personer som har sagt att man inte ska, men jag har någonting. Det är sånt som ni själva andra har sagt, eller hur? Och den första personen som har sagt detta, det var Maja Philipsson. Tätt följt av Birgitta Jansson. Sen så har vi också glädjen att få överlämna samma nål till mig, Abba. Och till Haman Hainafsi. Sen så finns det någonting som heter förbundsnålen. Och den ska överlämnas till Katarina Engberg. Och Sven, alltså maken i det här fallet. Och till Lena Ekström och Eva Borgesson. Sen så har vi kommit över till femårsmålet och det innebär att man ska sjunga i kören i minst 5 år. Och då är det Rolf Olsson som har sjungit i kören i 7 år. Och så har vi Kristina Lindström Robertsson som har varit med i kören i 8 år. Sen så förflyttar vi oss då 5 år framåt och då hamnar vi på 10-årsnålen. Och då ska man vara med i kören i minst 10 år. Och den första som står här är faktiskt Emily, som har varit med trots sina unga år i 19 år i kören. Och var sitt första gången. Anita Elias har varit med i kören i 10 år. Sten Hjalmarsson i 15 år. Kurt Robertsson i 10 år. Och Monica Hall lika många år. Och sen har jag på listan Madde Rosenqvist i 15 år. Sen har vi något som heter koristmedaljen. Och det är följande damer som har förärats den. Och för att få den så ska man ha... Koristmedaljen är lämnas till, i det här fallet, till några damer som har varit med i kören i minst. Är det 50 eller?
20 då. Då är det följande. Camilla Andersson. Satt mig i kronik 21 år. En viss Stefanie Westerlund som har varit med i kör i 25 år. Men det slår som hästregler av Lina Edström som har varit med i 30 år. Och sen har vi Karin Pettersson som har varit med i 25 år. Ingegärd Persson, 25 år. Det är ingen som säger tekniker, det var ålder. Marina Adorian, 20 år. Och den sista damen här är Maria Thorvald som har varit med i kören i 32 år. Motsvarande koristmedalj finns till herrarhållaren två stycken, nämligen Göran Thorvald. Göran som varit med i kören i 25 år. Och Mats Troelsson som har varit med i kören i 31 år. Nu börjar det heta till, ska ni veta här. Nu har vi kommit ner till guldplaketterna. Och de lämnas denna gång till Maj-Britt Nilsson som har varit med i kyrkokören i 55 år. Musiker sakrapp medaljen guldplaketten står på då. Maj-Britt. Men vad är det? Varför slår vi när vi ber Eva Jansson komma fram? Som får musika sakra guldplaketten efter 60 år i kören. Och det är lika många år som Irene Ottosson var med i kören. Den sista guldplaketten är till Irma Paulsson som har varit med i kyrkokören i 67 år.
Håkan, res dig upp så du får stå till svars. Ja. Thank you.